Hej, välkommen till kommunen. Hur kan jag hjälpa dig idag? Hej, jag behöver förnya mitt pass och ID-kort. Okej, har du bokat en tid för detta? Ja, jag har en tid klockan 10. Bra, kan jag få se din gamla ID-handling? Självklart, här är mitt gamla pass. Tack, jag ska börja fylla i dina uppgifter. Kan du säga ditt fullständiga namn, tack? Ja, det är Johan Anders Svensson. Och ditt personnummer, tack? Det är 850624-1234. Tack Johan, bor du fortfarande på samma adress? Ja, jag bor på Storgatan 15 i Uppsala. Bra, har du med dig ett nytt foto? Nej, jag vet inte om det behövs. Vi tar ett foto här hos oss, det är enklare. Sätt dig gärna framför kameran. Okej, så här? Ja, titta rakt fram och le lite. Perfekt, bilden blev bra. Nu behöver jag en underskrift från dig. Var ska jag skriva? Här på formuläret med pennan. Så här? Ja, precis, tack. Vill du ha passet skickat hem eller hämta det här? Jag hämtar det gärna här på kontoret. Okej, det tar ungefär 2 veckor. Bra att veta, tack. Har du någon annan fråga om identitetshandlingar? Ja, kan jag använda mitt gamla körkort som ID? Ja, körkort fungerar som ID här i Sverige. Bra, då vet jag det. Vill du ha hjälp med något mer idag? Nej, det är allt för idag. Då avslutar vi här. Ha en bra dag, Johan. Tack så mycket. Ha en bra dag du också. Innan du går, glöm inte att ta din körlapp för nästa gång. Ja, det ska jag göra. Vi ses när ditt pass är klart. Tack, jag kommer tillbaka då. Ha en trevlig dag. Detsamma, hej då. Hej då! Kan jag fråga, vad kostar det att förnya passet? Passförnyelse kostar 400 kronor. Okej, kan jag betala här eller online? Du kan betala på plats eller via internetbank. Bra, tack för informationen. Hur länge är ditt pass giltigt när det är nytt? Jag vet inte, hur länge är det giltigt? Pass gäller i 5 år för vuxna. Tack, det var bra att veta. Vi rekommenderar att du ansöker i god tid. Ja, jag vill undvika problem vid resor. Har du planer på att resa snart? Ja, jag ska resa till Stockholm nästa månad. Då är det bra att fixa passen nu. Exakt, därför jag är här idag. Har du några barn som också behöver nya ID? Ja, min dotter behöver ett nytt ID-kort. Du kan boka en tid för henne också. Jag ska göra det. Tack för hjälpen. Det var så lite så. Välkommen tillbaka när som helst. Tack, ha en fin dag. Du också, på återseende.